Det var när räddningstjänsten i Enköping Håbo igår var ute på en båtövning som det hände. Halloj! En varg! I Stockholms län finns 4 eller 5 vargar. Den här var på väg från naturreservatet på ön Svalgarn, strax väster om Bro, till fastlandet. Bilder på vargar som simmar i det vilda är ovanliga. Jag var lite chockad, som man hör lite på filmen också, att det brukar inte simma omkring vargar i Mälaren. Så. Ett par hundra meter framför oss så såg vi någonting i vattnet som jag trodde var en älg först och främst. Sen när vi kom lite närmare så såg jag att det var ju absolut inte en älg, men då trodde jag möjligtvis på ett vildsvin. Halloj! En varg!